Vackra själar, hoppas allt är väl med er. Jag lovade er en video om röda flaggor. Så jag ska ta lite exempel ur mitt eget liv också. Hur kunde jag inte se alla de där röda flaggorna? Eller såg jag dem egentligen? Kände jag dem? Min kropp kände nämligen. Den signalerade tydligt någonting var fel. Men min själ längtade så efter någon som i ord innan vårt första möte speglade precis det jag alltid hade drömt om. Och längtan kan vara så stark att den suddar ut varningsskyltarna. För att jag fick en fråga av en man när jag hade pratat om relationer kring att vi som borde vara intuitiva och mediala, borde inte vi se de här röda flaggorna väldigt tidigt? Jo, det borde vi. Men det kan vara så att längtan är så stark och vi blir speglade med precis så som vi själva vill ha vårt liv. Och det är klart, man faller ju som en fura, eller hur? Vi följer med, vi går med, vi lyssnar på vad den andra säger och vi vill så gärna tro på den här bilden att vi till och med stänger ner vår egen röst. De röda flaggorna finns där, alltid. Och vår kropp, vår intuition, den vet. Så frågan är inte om de fanns där, utan kan jag välja att stanna upp, lyssna och faktiskt följa de signalerna nästa gång? Jag hoppas att jag kan göra det. Under förra året när jag var i en relation blev jag så otroligt sjuk. Jag blir nästan aldrig sjuk. Jag brukar ju skryta om det som ni vet och det kanske man inte får skryta om. Men jag är så tacksam, så det är inte bara skryt utan det är otroligt tacksamhet att jag har varit frisk så pass mycket i mitt liv som jag är. Och jag dricker mycket juice, jag dricker mycket kollodialt silver, jag dricker kokosvatten. Jag sköter om min kropp med yoga, meditation, så min kropp är som en barometer kring när något är fel. Så bara 5 dagar efter mitt första möte så blev jag otroligt sjuk. Så sjuk så att jag var tvungen att ta antibiotika och det har inte hänt på 10-15 år. Och det hände 2-3 gånger förra året att jag fick gå på antibiotikakurer för att jag blev så dålig. Min energi blev så låg så jag nuddade vid sjukdomar. Och det var inte bara det, men det hände så otroligt mycket i mitt liv så jag borde ha sett varningssignalerna. Och jag gjorde det säkert, men jag suddade ut dem lika snabbt. Ingen pratar ju om det här. Ingen pratar om hur det är att man äntligen har läkt från en traumatisk relation. Alla relationer ska vi ju gå igenom. Men ibland stannar vi kanske lite för länge än vad vi egentligen ska göra. För att vi vill så gärna att det ska fungera. Det är så svårt det där med misslyckanden och jag vet ju själv när jag skilde mig från barnens pappa och jag hade inte levt med någon på 17 år. Och det här var den första mannen jag sa, ja, jag kan tänka mig att leva ihop med dig. Det varade inte länge. Det varade verkligen inte länge. Jag flyttade upp till Stockholm november 2024. 1 november 2024. 111. Och jag kanske bodde i lägenheten i 2 månader tills april 2025 på vår New York-resa när min son firade 18 år. Det var hans resa när min man släppte den här bomben utan förvarning att han ville vara för sig själv. Han ville leva själv. Han ville inte vara tillsammans längre. Och det kom som en chock. Jag hade fått en ring 5,5 månad tidigare. Så det kom verkligen som en chock.
Men borde jag ha sett varningssignalerna tidigare? Ja, han var väldigt mycket under stress under en tid och det var ju för jobb och så. Men jag såg inte varningssignalerna kring honom och mig på det sättet. Och han visade inte det heller innan, utan det släpptes en sån bomb. Och han släppte i och för sig det förra sommaren också. Lämnade precis när han skulle iväg till flygplatsen. Så ett undvikande, ambivalent eh, beteende för att ibland är man för rädd för att ta upp det med den andra. Man är konflikträdd, man vill inte ta strider och det har jag lärt mig jättemycket av den här relationen, min sista relation som har precis varit. Och jag har lärt mig att handling speaks louder than words. Action speaks louder than words. Det har jag lärt mig. Inte så mycket snack och lite verkstad. Jag kommer till det alldeles strax. Så när man har tagit tiden att fokusera på sig själv och till slut hamnar på en plats där man är klar med den här läkningen och redo att gå ut i datingvärlden igen, då är det nästan omöjligt att hitta någon, för man ser alla de röda flaggorna hos alla. Du ser så mycket du inte längre är villig att kompromissa med, för du litar faktiskt på din intuition. Relationer lär ju oss det. De dörrarna som vi inte ska fortsätta vara i, eller de rummen vi fortfarande inte ska vara i, de lär ju oss det, att inte kompromissa med oss själva. Du kan se direkt när något är ett problem hos en person och du vet att du inte kommer att kunna komma över det längre fram i relationen. Det kan ju vara till exempel, jag vill verkligen leva ett väldigt friskt liv med massa juicer, ayurveda och min partner kanske inte vill det. Han kanske vill det ibland, men mestadels vill någonting helt annat. Då blir det väldigt svårt. Och sen kan man ju naturligtvis vara i balans i det hela, men ja, det kan vara en sådan sak till exempel. Så låt inte känslorna ta över logiken, utan avsluta innan det ens hunnit gå så långt. Och vad man inser, vad jag insåg och vad jag insett i många relationer tidigare, är att männen inte jobbar med sig själva. Många män, jag fick den kommentaren häromdagen på min följarsida, att många män som du har dejtat, Kristina, sa du att de blir sjuka när de träffar dig. Och nu var det jag som blev sjuk. Det var ju väldigt spännande. För att min frekvens fick gå så långt ner så att jag blev sjuk istället. Annars har jag kunnat hålla. Men jag kan bli väldigt trött i mina relationer. Alltså för relationer tar ju väldigt mycket kraft också. Det är inte bara av godo, utan det kan bli väldigt påfrestande att vara en relation energimässigt. Den bästa energin man har är när man är själv faktiskt med sig själv. För att sen ska allt det där balanseras. Jag kommer ihåg varenda gång vi träffades efter några veckor, för oftast var jag på resande fot, så skulle våra energier balanseras och jag kunde ligga en hel natt vaken för att kalibrera så att energierna kunde nå någorlunda jämn nivå. Men det tog en hel natt och jag sov väldigt lite de nätterna när jag behövde kalibrera hela den energin. Nu sover jag som en prinsessa, för jag sover helt själv och det är väldigt skönt. Så man märker ju det, att det är faktiskt väldigt många som inte jobbar med sig själva, utan bara söker en ytlig kontakt. Ser någon på en pedestal och tänker wow, den här kvinnan måste jag ha, eller den här mannen måste jag ha, eller så. Smickrar väldigt mycket och man kanske faller som en fura. Men kanske när man påpekar det där, du behöver jobba med dig själv mer och så. Ja, men jag gör ju det ja. Och många säger, men jag har jobbat med mig själv. Som om det är
Det är ungefär som du har ett jobb. Fram tills du är 65 i alla fall så jobbar du kanske på det jobbet 7 till 4. Du kan inte avsluta mitt i och säga jag är klar. Det går ju inte. Samma sak är det med ditt andliga arbete. Det finns inget som heter klar, inte ens vid 65, utan du fortsätter såklart. För det är ditt kall och ditt livssyfte. Och det är så vi får en bättre värld, när alla gör sitt arbete. Så om det är någon som de ser inte ens på sig själva som någon som behöver växa och förbättras i en relation, utan tycker att de redan är perfekta som de är. Jag fick höra väldigt mycket om mina fel, men aldrig någonsin hörde jag så här, jag kanske skulle gjort så, eller jag är så, eller någonting, eller jag skulle kanske göra en förbättring där, aldrig. Och då finns det inget utrymme att växa en relation tillsammans, för de är redan fast i sina mönster. Och det kan vara lite utmanande ibland, för du känner dig också väldigt ensam i allt detta. Jag var ju den drivande i vår relation kring allting. Kring att få det ordning hemma, kring att få det ordning här i Egypten, kring resor, kring styra upp allting. Så jag styrde upp mer, och det är väl det jag ska lära mig, att inte styra så mycket utan bara vila. Och när man känner sig väldigt ensam i relationen, jag skrev ju ett inlägg på Facebook för någon månad sedan som jag tror över 500 000 läste. Och det var just att vara ensam i en relation. Så många kvinnor som kände igen sig. Inte lika många män, konstigt nog, men många, många kvinnor. Och när man känner sig ensam i allt det där, den sorgen kan verkligen ta på krafterna. Men du måste minnas en sak. Det är bättre att vara singel med höga standarder än i en relation där du nöjer dig med mindre. Så var kan vi se de här röda flaggorna i relationen? Det kan ju vara lite svårt att se, för man har ju på sig de här rosa glasögonen och man tycker ju allting är så fint och härligt. Och speciellt när längtan efter kärlek är väldigt, väldigt stark, som det var hos mig. Jag hade inte varit i relation sedan 2020 och hade verkligen längtat och manifesterat in en man i mitt liv. Men ju mer vi litar på vår intuition, desto tydligare blir de här röda flaggorna, så vi kan se dem från start. Här är några exempel. Tystnad och undvikande. När någon stänger ner istället för att kommunicera öppet. Det var ju jag med om. Inkonsekvens. När ord och handling inte går ihop. Ena dagen nära och nästa dagen borta. Det där upplevde jag väldigt starkt. Manipulation. När man känner sig förminskad, förvirrad eller skuldbelagd. Jag fick mycket skuld. Blev otroligt förvirrad. För ena stunden var det si och nästa stund var det så. Det fanns ingen konsekvens i vad han tyckte om mig. Inte hålla ord. Löften som inte infrias. Stora som små. Det var jag med om väldigt mycket, och säkert ni också. Jag brukar använda ett uttryck som jag älskar. Mycket prat och lite verkstad. När det låter fint men aldrig blir verklighet. När det är mycket, mycket snack och sen blir det ingen handling av det. Utan man backar tillbaka. Man regrederar till någonting som man var i förut, som man känner sig trygg i. För man är livrädd för förändring. Så att se alla dessa mönster tidigt är inte cynism, det är självkärlek. Och det påminner oss om att det alltid är bättre att gå ensam med rak rygg än att stanna i något som gör oss små. Så låt mig veta i en kommentar vad du tyckte om videon, och om du har upplevt det här. Dela väldigt gärna din historia. Jag läser alla kommentarer och jag svarar också. Och dela videon om ni känner att någon annan behöver höra det, såklart. Vi syns, vi hörs och ja, vi känns också, såklart.